And the next competitor on the floor for the Faroe Islands will be Gutti Hannison. We zitten hier voor wel inbond in Hekkerveld weer een store uitsposje er wel inbond, maar du is nu is winst voor bij voor de misschien. Ja, bij voor Lutsen. Så jag har den nästa för Lutsen det är att den första för så nu. Så föll simpelt en coolna högre men den nästa vi golvet. Det här är det snabba band så där. Ja, då tog jag upp jag har det chicken där jag har fått det på band så. Nu då ser jag att det är hänt. Hur ser det ut att det? Jo, nej, jag vet inte. Jag har sett det för senast gjort det, så det var nog den samma sjön. Men det är för att Ajala inte hade boja så att Ajala så kände det så faktiskt är det bättre för det. Ja, det är det faktiskt tror jag. Det är akkurat jag en uppträningsfas för akkurat komma att snicka och skärma till nästa kappingarna. Så ska nog jag allt om att säga att det är ju nära kappingar nere. Så vänner vi en nere i Aarhus veckan. Och jag har en kapping 13 august som är DM för League. Så nu har vi att lite för månader till det så nu vet jag själv att det är det som är irriterande. För att nu har då finns det på första dag fast kan man säga att det finns så varje på det ska man nog ska jag vill kort ut till ett land medical center här en utdragning för Richardson så vi sänder rakt för vid några brott men är dora för det är ju snägga brott det är det samma Libanon som är försökt.